30 sekunder. Kameran. Han är på. Den är på. Klockan ser du på räknaren. Ja, 350. Och där framme sen har du vänster 3. 10, höger 1 plus. 260. Och där framme har du kort höger 3 i väg för förflyttning. 50. Kort höger 1, don't cut. 50. Höger 4 plus 200. Där framme har du höger 3. 50. Höger 4. 200. Och där framme har du höger 3, krön i höger 3. Höger 3, krön i höger 3. 20. Vänster 4. 70. Vänster 1 plus. 100. Höger 3. 70. Höger 3 plus 20. Vänster 1 plus. Upp. Så, vänster 1 plus upp. 150. Vägbyte. Vänster 2. 100. Höger 1 plus. 150. Vänster 5, 50. Höger 3, 20. Vänster 4 plus. 250. Du får gärna upprätta när det är så här tidigt. Jajamän. Höger 2 där framme. Ja. Alltså höger 2. 150. Sen där framme har du vänster 5, 50. Ja. Och vänster 4 långnyper. 300. Och där framme har du höger 3, katt. Alltså höger 3, katt. 50. Vänster 4 plus. 100. Ja, höger 3 plus. 120. Sen där framme har du vänster 1 plus över bro. Alltså vänster 1 plus över bro. 20. Vänster 4. 70. Vänster 3 plus. 200 över mål. Ja, där var målet. Nu är det mycket lättare att kolla tiderna. Vi har den framför oss. Ja.